Men excentrisk träning är helt fantastisk. Och det är folk, jag har inte riktigt förstått det. Men det är riktigt bra. Men blir det inte excentriskt när du kör så här? Nej, det blir inte excentriskt. För att du slappnar av. Ja, just det. Alltså, när du tar den så blir det bara släppa. Det blir pyttelite, men ja, det är ingenting alls. Men ta 20 kilo. Ta en 10 eller 15 kilo santer på ena. Och så kör du här. Kör 10 gånger. På det excentriska kommer du klara 20 gånger. Om någon hjälper dig upp och så håller du emot på den här. Du är mycket starkare. Och därför kan man få mycket mer belastning på senan just. För här blir det ingen belastning. Här får du bara 10 kilos belastning. Knappt att den blir någon belastning. För här får du hålla emot hela vägen i senan. Så det blir jättestor belastning. För att det man vill ha när man bygger. Det är att man vill få små bristningar. Mikrorupturer i muskeln. Alltså små bristningar. Och det är det som leder till att ny muskelcell bildas och man får större muskel. Och med excentrisk träning så får man mycket. Alltså det har man kunnat se med forskning alltså. Man har gått in i muskeln och sett att den växer snabbare. Så om man vill öka muskeltillväxt, då är det excentrisk träning. Man ska alltså kombinera självklart träningen, men excentrisk träning är jättebra. Som på här scenen, då kör man på en trappuppgång. Du går upp så här. Om det här nu är jag inte på någon trappuppgång då. Du går upp där. Och du håller ner på vägen ner. Går upp. Går ner på vägen ner. Går upp. Gå ner på vägen ner. Gå upp med båda. Gå ner på vägen ner så. Och det bästa egentligen då, alltså efter man har gjort det kanske 100 gånger per dag på ena benet, den skadade senan som man har här senan exempelvis. Då kan man göra så att man lägger på en väska med lite vikter, 20-30 kilo. Och belasta mer, för tanken är att du ska få träningsverk. Du ska känna att du har belastat. Och det här kan man göra 100-150 gånger per dag om man har en hälsenaskada. Okay. Och man blir av med det. Det tar ungefär 4-6 veckor. Man blir av med det. Okay. Zlatan gjorde så. Han hade jätteproblem med hälsen. Han fick komma till Sverige, för det är Sverige som har kommit fram till den forskningen. Ja. Det är det som behövs. Du behöver inte någon behandling, du behöver ingen laserbehandling, du behöver ingenting. Utan det är träning. Excentrisk träning. Det är väldigt bra. Sen ska du kombinera. Det är en sån stor belastning på det, så man blir väldigt trött. Sen ska du köra koncentriskt, men du ska köra också mycket excentriskt. Mm. När du känner att du liksom, här, nu funkar inte det, nu växer jag inte, nu är det någonting som är fel. Då kör jag excentriskt, eller att du varierar. Nu har jag kört 12 gånger 3, nu kommer jag till 8, eller nu kommer jag till 6. Men nu kör jag excentriskt, nu kör jag lite konstigt, lite statiskt. Mm. Det är så muskeln utvecklas när man kör i alla former. Men just excentriskt träning, där har man kunnat påvisa ökad muskeltillväxt på att man blir starkare i senan.